Ska du ha stryk i Mario Kart? I'ma whoop your ass, kiddo. Det är inte en jävla chans. Nu kör vi. Jag måste bara läsa skidan. Not so fast. Pretty slow. Vilken ska vi sätta på Julian? Åh, jag vet, vi tar. Jag ska ha... fucking... jaha, ja, skitsamma, jag tänkte inte den. Den tar vi. Nice. Jag tar fucking automatic. Han får manual. Jag har fixat så du. Så du bara kör. Alright. Nej, fuck det där alltså. Jag tänker spela med damgubben alltså. Jo, jo, du kör. Måste ha en Donkey Kong. Du måste ha en. Kör med det. Så jag gav dig. Kan du inte bara känna dig... kan du inte bara känna dig stolt över att jag gav dig? Se, det är så jag tänker på dig, som den där lilla... Jag får en brutal... alltså jag får en jättedålig fucking card nu. Det är ganska bra gubbe hockey, bra motstycke. Alltså, jag... men vet du vad? Det är så fucking dålig så jag kommer att vinna ändå. Det är den där lilla, vad är det, Baby Peach? Always in my eyes, little brother. Okej, okej. Vilken bana tror du? Donkey Kong Snowboard Cross. Donkey Kong. Han har typ fem kartor där, det är det. Jag tror det, jag tror det svårt för det är alltså. DK. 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 Det känns som att det kan stå för rätt många saker. Prepare to get destroyed. Oh shit. Den här är grym, den här Mario är grym. Asså, den här fucking grym, den här är grym. Du ligger sjua. Hur fan lyckas du? Alltså jag kör ju min jättesvåra gubbar. Alltså what? En sån grej liksom, man ska inte skylla på saker som man inte kan styra. Du har ju en jättebra fucking gubbmotorcykel. Det gör jag ju. Och det är fan, nej fuck, detta kör jag inte bakom. Du ligger 11! Jag blir etta, fick som blå jävla. Kolla, jag fick en flygbomb när jag låg etta. Jag ligger fortfarande etta. Det är så fattig bra. Ja. Nej, det är bra för att du känner att du... det är... bro! Alltså, nu ligger den på två. Oh, fuck. Så fucking dålig. Ja, oh, nej, vad hände? Jag vinner med den alldeles här, lite pizza faktiskt. Du behöver inte oroa dig. Det är som när folk ser planen. I would never want to look like you. Don't worry bro, you never will. Fuck. Så jävla usel. Du vet att, var, att förlora är bara man får en massa skal och skit. Det är otyg. Men att åka ut för stupen, det var fan eget val. Ja. Jag spelar min gubbe så vi inte har ett egna val. Jaha, så du kan inte styra ratten med din gubbe eller? Alltså, men, alltså jag kör en bokstavlig bana. Jag är riktigt på. Jag förstår, det är liksom, du är inte van vid att köra, du bara ligger där och chillar. Vad fan snackar du? Nej! Alltså, det kommer jag göra skillnad.
Det där får inte hända. Nej, jag ligger fan långt fram. Jag ligger fan långt fram. Jag kan fan kusa in i målet. Fan lugnt ju. Number one! Number one! Nu ska vi se dig köra för henne. Ska vi se jag kan ta, jag ska ta din fucking gubbe och bara visa liksom. Bara så. Sure. Okej, jag kom ett där, du kom två. Ja, titta nu, titta nu. Ta din fucking gubbe. Maple tree. Maple tree. Maple tree. Ja. Well, maple tree it is. Alltså, hur hittar man den här? Det är upp. Där. Ja, ah, där. Alltså lycka till på de där fucking grejerna med den... Är den svår att styra eller? Den är ja, alltså, det är manuell också. Ja, yeah, så du måste glida liksom. Ja. Yeah. Mm. Hur glider man? Vilken knapp är det? Det är den då. Det är B. Mm. Okej, okay. Ska fucking glida. Och minne på automatic. Din är nere, din är på automatic. Ja. Nej. Att du ska alltid ha någonting att skylla på. Du ska alltid ha en jävla sikt i sängen. Jag tror det är någon som ringer just nu. Det är ju fler som fan. Det finns viktigare grejer. Det finns viktigare grejer. Ja, nu ligger det fan på då. Privat nummer. Jag svarar inte på privat nummer längre. Nej. Ända sedan jag ut mitt nummer på YouTube så jag har fått en massa såhär busringningar som shit. Ja, oh, shit. Ja, faller inte med. Nej, men det kommer ju. Det var ju lite... Det var lite basig. Ja. Jag får skylla mig själv. Alltså jag ser typ inte hur du på något sätt kan komma till ens två tre. Oh shit, det sista bara jag tog så. Och så ligger jag ändå tre. Ja, jag vet inte vad jag någonsin skulle ha tog. Kom igen nu för fan. Nej, jag tycker med två är ändå lite. Eller? Jag tycker med två. Kom igen nu, nej åk inte förbi mig, motherfucker. Nej! Nej! Some guy. Vad fan? Tre. Ja, jag tror vi skriver tillbaka rent faktiskt. Det känns som faktiskt förstår det, man. Som faktiskt förstår spelet. Vi kör varannan, okej? Okay? Vi har varannan vinst nu, men jag tar tre, du tar två, så det blev lite grann. Nej, det... Men det är lugnt, du har ett ex, så man fuck up. Möter på vilken karta, vilken tid som helst. Oh, no, really? Really? Rainbow Road till och med! Let's go, Rainbow Road! Du kommer fucking förlora, det är så jävla. Ja, jag tror inte... Det kommer komma så många svordomar nu. Nej, men det är inte fan lätt. Ja, det är jag som styr. Ja, det är du som styr. Okej, vad fan. Jag gör det varje gång jag steg. Ja, det är bara att sätta igång det så. Ja, nej, jag missar superstarten. Ja, sist det fick en superstart. Nej! Åkte ner. Åkte ner. That was within the first 2 seconds of the game. Åh, oh, nu ligger om. Nej, alltså den, man måste ju klicka på B-knappen till 5 meter innan. Ja, man måste vara strategisk. Ja, oh, men alltså, bara klickar man på B-knappen så åker man bara ut. Nej, alltså, det finns ingen sån funktion. Va? Ja, alltså, det finns ingen sån funktion när man bara klickar på en knapp och åker ut. Du måste fucka upp någonstans i processen. Nej, nej! Vad lägger sig? Some got it, some don't. You don't. Nej, men alltså i dessa stilar med den här. Alltså man bara åker i. Too easy, too easy. Yes. Number one, Rainbow Road. Mario. Och när jag åker ut. Du åker ut. Du är 10. 10:e plats. I'm not ashamed. Testa du Warriors Goldmine med den där jävla... Jag vill köra Warriors Goldmine, let's go. Fast med du, denna, med du denna... Du kom 10. Fast denna är svårare än Warriors Goldmine med denna fucking... Alltså för den man kan inte... Ja, men välj någon svårare då. Det finns ingen svårare. Men ta denna igen då. Okej, okay, då tror du kan... Ja, kom. Alltså tro är ett väldigt weak ord, jag vet. Okej, okay, ja, det är det som styr. Det är så styr, okej, okay, vi kör denna igen då. Can defeat me? Ja, no, I can defeat you. Prepare to get destroyed. Du kom 10 nu, eller hur? Jo. Det innebär att jag... Fast förra gången så kom du 3 och jag 2. Mm. Nej, tvärtom. Jag måste komma 9 eller bättre. Ja. För vi byter kontrollen så blir det mindfuck. Men om jag kommer 9 eller bättre nu... Så har jag vunnit overall.
Vi ska fan gå även på Rainbow Road, den här fucking barnvagnen. Alltså det är någonting med... Alltså man kan inte använda benen. Nej, alltså sladden är ju fuck. Alltså du vet att sladda på den här banan. Det är så. Du måste tajma det perfekt för att du får ju sladda ut och du får inte vara för sen för att åka ut också. Mm. Vad heter den? Ja. Vad heter gruppen heter? Den här Baby Peach. Baby Peach. Very inappropriate name. Fast sen så alltid köpa en automatica lite weaker. Fan, kan du inte hoppa den här jävla gruppen? Den är fucked, eller? Den är inte den bästa faktiskt. I will admit. Alltså jag vinner inte bara med lite nu. Nej, vi vinner bara med stor jävla marginal. Men jag ligger tvåa dock, så... Jo, för det är lite... Okej, så slutsatsen är att den som kör med Mario vinner. Men ifall du kör med hon Baby Peach, då förlorar du mot bottan också. Ja. Well, I guess I'm the final winner. Alltså, vi vann i tekniskt sett lika många lopp. Vi vann, alltså en av oss vann alltid. Men du bara förlorade betydligt mycket sämre än mig när du förlorade. Jo. Ja, lycka till på biljarden. Du kanske kan köra bättre där. Where are we going? Biljard. Paradis, right? Vad sa du? Paradis heter väl? Ja, paradis, precis. Är du redo? Detta kan bli round number 2. Jag kommer vinna lika hårt som jag vann på Mario Kart. Du förlorade på Mario Kart? Ja, vann. Du förlorade? Ja, vi frågar denna, vi frågar Linné. Linné säger att du förlorade. Ja, han höll käften. Linné har nog rört någonting. Så det är riktigt stängning. I can play. So one down. En till. Two down. Vi ska ta nästa. Alltså tar det tre blir det lite svårt för mig faktiskt. Det var inte ens nära. Nej, det var inte det. Din tur. Han var helt nära. Ja. Fucking ninja. Ninja shit going on here. Nothing close. Jag hörde alla. Han har flow. Så jag stöter på allt och hoppas på det bästa. Alltså inte för att skryta. Du har 1, 2, 3, 4 stycken kvar. Du har 3 kvar. This fucking idiot. Inte en jävla chans av det. Bottan måste ge det hålet. Jag sätter mig på en sämre och sämre situation. Alltså, ja, det är inte riktigt. Final kill. Han, ja, alltså, sätter han inte denna så är det 100% över. Hej, vad innebär det? Jag vann då. Det betyder att jag men där vann du? Ja, vann. Nej. Det är inte så det funkar. 100% kan ju inte vinna på det där.
Det det måste jag förlora. Alltså droppa kommentar. Vi låter kommentaren avgöra den där. Faktiskt. Alltså du kan inte vinna. Okej. Så jag vet vad alla undrar. Alla undrar, kan Julian spränga? Boom, den var ändå clean. Den var ändå clean. Jag fick inte in. Och det är ingenting i? Nej. Inget? Alltså inte en enda? Ingen. Tänk ifall han sätter den vita två gånger i rad. Jag kommer inte sätta den vita. Kolla Julia, jag var så här nära att sätta denna och missa. I will not do the same. Om du sätter den vita nu och förlorar två gånger i rad, samma sätt. Jag kommer sätta den precis där. Den vita kommer åka ut och svarta in. Alltså jag tror jag kommer förlora på exakt samma sätt. Vänta. Nej. Han har inte en jävla chans. Han har aldrig... exakt som jag sa. Wrong hole. Wrong hole. Julian vann. Fucking wrong hole. Du har förlorat på teknikärvis två gånger. Ja, shit. Alltså det är en fin bil, vad är det för någon? Ingen aning, Porsche, okej. Det är en Porsche? Jo, fast den var ju lite snyggare. Den var snygg med vitt och svart. Jo, det är carbon fiber, I think it is. Look at that carbon fiber. Sexy bil. Nice. One day you may. Jo, men inte en Porsche, för det är för kvinnor. Alltså jag måste säga att Linnés trädgård är rätt så weak. Man hade kunnat hoppas på mer. Ja, man hade faktiskt hoppats på lite mer. Ja, fett fall. De hade en av varje art som döpte riktigt alla. Ja, var det inte han som gav namn till alla? Han bara tog sig friheten. Vänta, vad fan. Någon jävel som står på handikappsparkeringen där. Idiot. Riktig idiot. TV for the new apartment. Du har fan lyckats. Ta upp den här på marken. Ja, du har fan lyckats livet. Du vet, enda anledningen varför jag skaffa TV är att kolla alla på TV. Ja. Men det är för att man måste kunna bjuda över bröderna eller vännerna så man kan spela Mario Kart. Man måste ha en TV, man måste ha någonting Mario Kart i människor. Exakt.